Hej på er, nu tänkte vi hänga med in i köket och se när de lagar mat här på Vasaskolan. Häng med. Ska öronen utanför? Nej. Nej. Nej, jag skulle nog välja. Är den approved? Jättebra. Vad kan jag hjälpa till med? Vill du diska? Eller? Ja, jag kan diska. Absolut, kom. Det blir skitbra. Jag drar ner den här. Ja. Häng med. Börjar man här då, eller? Då kör man bara av det lite då, eller? Ja, så mycket som möjligt. Tummen upp på det här. Spännande maskin. Tips nummer ett. Tvätta alltid händerna först. Och då gäller, oj, klockan här. Det är inte bra med armbandsur och sånt, för det blir med sig mycket bakterier. Det har ju lärt mig. High-tech alltså. Viktigt upp på handlederna här, där klockan har suttit. Mycket bakterier där. Tar man den här, det var ju den slut då. Det var ju inte så roligt. Nej, kom lite. Ja, så för att vara med i riktig tv så måste man ju laga mat. Så vi tänkte, vi lagar inte maten, men vi tänkte lägga upp lite ost till frukosten imorgon. Jag tänkte om du kunde hjälpa mig, hur självklart. Jag ska gå tillväga. Du måste ju lägga upp ett snyggt. Snyggt, det ja, precis. Det är jätteviktigt. Ja. Så vidare där med. Va? Sen så börjar man plocka snyggt då. Och då menar jag snyggt är så här. Okej. Okay. Tycker jag. Ja. Fortsätta lägga på det bara. Ja. Bra. Det här har du gjort förut. Fingerfärdighet, det är det som är det här. Jag har jobbat i kök tidigare. Har du? Mm, har lagt upp? Ja, på Sommarland, då var det lite ost. Ja. Så ska den vara kvar? Ja, jag vill ha den där så att det liksom... Fortsätter av den. Så börjar du köra. Ska jag bara... Har du fått en slarva? Nej. Nej. Så. Ja. Får nästan hämta en linjal här och börja ja. Mäta. Inte riktigt, men riktigt. Nästan. Nej, det ska ju vara fint för ungdomarna. Ja. Ska se appletitigt ut. Appletitigt, ja. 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 Bra lektion. Bra. Ja, tack så mycket. Snyggt. Slut. Så, då var rasten färdig. Då är det bara att sätta igång och provsmaka maten. Let's go. Äggplus vegan, det här provar vi. Det ser ju riktigt appetitigt ut. Då tar vi det där. Frågan om man... Ja, då har jag precis provsmakat den här härliga maten. Både vegetarisk och dagens. Och jag som gillar vegetariskt tycker att den var väldigt god. Så den får 10 av 10. Jag tackar kökspersonalen och alla föräldrar som är med här och ställer upp och hjälper till.